Hej hej och välkommen till en ny pickakal med mig Kiki. Idag får korten tala för sig själv och du får det budskap du behöver höra just nu. Du har hög 1 gul, hög 2 svart, hög 3 lila att välja på. Tidsangivelse finns så du kan spola fram till den hög du har valt. Använd intuitionen, gå på magkänslan eller använd en pendel för att välja hög. Och tittar du på Facebook så glöm inte att trycka på följa-knappen så du inte missar någon video. Och för dig som tittar på YouTube, tryck på prenumerationsknappen så att inte du heller missar någon video som kommer framöver. Och har du nu inte hunnit valt så tryck på pausknappen för jag kör igång med hög 1 och gul. Hög 1 och gul. Ska vi se vad som händer här. Rörelse. Det här är ett sånt vackert kort. Någonting behöver förändras. För jag får att någonting är stagnerat. Att det är energier som sitter fast. Och hon sträcker ju ut sig väldigt där. Och tittar man här på klänningen. Så ser det faktiskt ut som ett hjärta där runt bröstkorgen på henne. Så här känns det som att det behöver komma in mer kärlek, mer rörelse, mer färger, mer glädje. Och bakom henne i himlen eller vad man ska kalla det för så är det ju mycket lila och blått. Så det här är en process som behöver helas, en situation känner jag. Och hon själv är ju väldigt mycket gult och du har valt gult. Och gult står ju bland annat för kommunikation och hur vi ser på oss själva och hur vi tänker och tycker om oss själva. Vi ska se vad nästa kort säger. 5 i bägare. Det här kortet står för att man har en inre konflikt. Jag ska se om jag får skärpa där. Så. En inre känslomässig konflikt med sig själv, en sorg, en brustna drömmar, kanske brustna relationer. Men det finns någonting där som är stagnerat, som behöver komma i rörelse. Energimässigt så är det stagnation. För en del av er kan det vara så att ni sitter fast känslomässigt. Och ni inte vet vilken väg ni ska ta för att komma ur den här känslomässiga negativa tillståndet du sitter i. Så rent generellt. Men det kan vara för en del också att det bara är en situation som gör att du känner dig den här sorgen, den här inre konflikten. Om man tittar på de här korten så är de ju totalt olika motsatser. Och att det här kom först, det tolkar jag in som att den här, det du sitter fast i, den här konflikten som du sitter fast i, om det kortet står ju för att det är en inre konflikt, men det kan lika gärna vara en yttre konflikt med någon, några, men att den är temporär för att rörelse kommer att inträffa. Page i svärd. Det här kortet står för intensivitet, impulser, förändring, besked. Någonting kommer göra som sagt att den här situationen inte blir långvarig. För jag känner att den är väldigt temporär. Någonting har hänt som jag fick att jag har fått hicka. Så att det är bara tillfälligt. Så det är ingenting att egentligen att gräma sig över. Och det kan kännas som att det just nu när du är i det. Att det är tufft och att det är jobbigt. Men med 2 kort. Där det står, som står för förändring. Som kommer på varsin sida om det här. Den här känslomässiga konflikten. Den här sorgen som finns.
så är det nog en tillfällighet. Och det känns också som att den har kommit tillfället, just när jag fick det här ordet hicka, att den kom som en överraskning, och jag känner att den kommer gå över lika fort som en överraskning. Men det stressar dig. Du blir väldigt stressad av den här situationen. Men apan sitter ju här och ska trycka hål på den här luftbubblan, ballongen eller vad man ska kalla det för. Så den här stressen kommer att släppa. Jag får att du faller pladask. Att luften kommer gå ur dig. Av lättnad. Så att det här är verkligen, verkligen bara tillfälligt. Jag hoppas du förstår vad jag pratar om. För jag känner inte att det är någon stor grej. Det här är ingenting som... Jag får att det har nyligen inträffat. Men det har satt sig i dig. Det har berört dig. Och det har gjort dig ledsen och sorgsen. Jag tittar på det här. Hjärtat här vid bröstkorgen. Så att jag känner att kärlek finns där. Och det är ju mycket grönt i det här kortet också. Så kärleken finns där. Du behöver hitta tillbaka till kärleken. Det känns som att du har... Jag får snubbeltråd. Att det är nästan så att du blir lite testad i den här situationen. Ditt tålamod. Ditt sätt att hantera situationen. Att du blir lite testad. Så att det är inte så allvarligt som det kanske känns. Till hösten... Det kan vara så att den här situationen som du har snubblat över, som har nyss inträffat och som stressar dig, är någonting som du kanske får grubbla över, fundera över. Men till hösten så känns det som att du har släppt taget om det och du får lyckan här igen. Till hösten så faller allt på plats och du kommer få skörda överflöd igen. Happy family. Det här som har inträffat, det kommer inte hålla i sig. Jag får känslan av ett test och du kommer bli lycklig igen. Och din familjesituation kommer att förändras. Så det här kan hända att det här du blir testad i, det har någonting med familjen eller släkten att göra. Men det kommer att vända, så du kommer få se regnbågen och ni går där på stranden och kommer få fira. Här får jag att för en del av er åker på en senare semester och kommer att kunna slappna av och hitta tillbaka till varandra igen. För en del kan det vara familjen, kärleksrelation, men du kan lika gärna åka på semester med släkten. För jag får släkten hela tiden. Så att det här känns som att det är inte just den här kärnfamiljen. Utan någon. Det kan vara kärnfamiljen. De du bor tillsammans med. Men jag känner också att det kan lika gärna vara. Någonting som pågår i släkten. Någon familjegrej som har hänt. Som gör att du blir väldigt ledsen och känslomässigt. Instabil. Jag får utanförskapen i det här kortet. För någon av er, inte för alla det här nu, men det här är för någon av er som tittar. Så får jag att det är ganska tragiskt. Men att det kommer att släppa. Och för en del, för jag får också ordet tragikomiskt. Så att du kommer att kunna titta tillbaka på det här och se hur dumt det var. Hur otroligt fjantigt det var. Just nu känns det inte så. Men när du har kommit till de här hösten och när det liksom situationen har gått över, så kommer du kunna se tillbaka på situationen och känna liksom, men herre jösses. Det där var ju verkligen lustigt att det hände, eller att ja, på sättet det hände på. För att med det här kortet som kom först, så känner jag att du har fått
stark indikation på att det du går igenom är bara tillfälligt och att det är en del av det du behöver gå igenom för att du ska lära dig någonting av det. Och en del blir testade i sitt sätt att hantera situationen. Och det här står ju för intensitet och förändring, så att det kom snabbt och jag känner att det kommer gå över snabbt, men för dig så kommer det ta kanske sommaren att bearbeta det här, reflektera över det här. Och du kommer komma i balans. Men det här kortet står ju också för att du behöver gå in i ditt inre och bearbeta och titta på vad du bidrar med i den här situationen. Men helt klart, så vad det nu än är som har hänt, så har du två, de här yttre korten, så fina. Stagnerad energi i det här kortet kommer att släppa, det kommer bli rörelse igen och du kommer hitta balansen och du kommer bli lycklig igen tillsammans med släkt och familj. Och yin och yang, det är ju också motsatser. Svartvitt, kallt, varmt. Här får jag acceptans. Att du behöver kanske acceptera att saker inte är alltid som du tycker, som du känner. Att acceptera att människor är olika. Och att det är okej. Och att man kan vara tillsammans och umgås och ha trevligt ändå. Motsatser kan dras till varandra. Men jag får också att det är inte alltid svart eller vitt. Det finns nyanser däremellan. Så här känns det som att just det här att du behöver gå in i dig själv och titta på och kanske omvärdera dig själv och ditt sätt att tänka och se på saker och ting. För du blir lite stressad när saker inte blir riktigt på ditt sätt. Och det här känner jag, det är inte så att du är en person som är dominant. Domderar inte och styr och ställer inte över andra. Du är inte en sån person, det är inte det jag menar. Men det handlar mer om att du har svårt att kanske acceptera att andra gör på andra sätt. Jag känner att du kanske är lite allvarlig, att du inte är så lekfull. Du behöver ett mer lekfullt sätt att tänka. Så slipper du den här stressiga situationen, för vi kommer aldrig undan att människor är olika. Vi behöver acceptera att det är så. Men vad det nu än är som har hänt, så kommer det bli en förändring. Och jag känner att lika fort som den kommer så kommer den att släppa. Men för dig så kommer det kanske ta lite tid att bearbeta det här. Och kommunikation, det gäller att ni pratar med varandra. Är ärliga med varandra. Och när ni pratar, så var objektiv. Släpp ditt ego och lyssna och prata med själen. Så kommer det här bli jättebra. Och jag tittar så på det här kortet. För jag får stagnerad energi, jag får stagnerade tankar, känslor. Så att det som händer dig är verkligen nödvändigt för att du ska kunna släppa taget om gammalt skräp som finns inom dig, för att du ska kunna bli den här happy family. Det känns verkligen som att det är dags för en förändring inom dig. Någonting du behöver släppa taget om, och den här händelsen kom till hjälp för att få dig att titta på det här och göra den här förändringen. Så det som sker, även om det är jobbigt och du känner att det är negativt, så som jag sa, så efteråt så kommer du se att det var inte så jobbigt, utan du kanske till och med säger, men gud vad bra att det här hände, tack. Nu fick jag lära mig något nytt. Jag behövde det här för att förstå det här. Jag hoppas att du har förstått någonting av det jag har sagt och att det kan hjälpa dig. Ha tillit
Bara ha tillit, för att det här är tillfälligt. Det är kanske jobbigt just nu. Det kanske inte ens har hunnit inträffat än för en del av er. Utan att det ligger runt hörnet. Men vet då att det är ett test. Någonting du behöver gå igenom. Och att det är väldigt kort och intensivt och tillfälligt. För du kommer att framåt hösten här komma i balans. Och du kommer må bra igen. Och det var vad jag hade till dig som valde hög 1 och gul. Jag tackar dig för att du tittade och glöm inte att följa och prenumerera så att du inte missar någon video framöver. Ha det så bra så hörs vi. Hej då! Välkommen hög svart och 2. Får vi se vad korten har för budskap till dig. Heaven is watching over you. Himlen vakar över dig. Här var ju ett sånt jättefint kort. Kyssar från himlen. Ska plocka fram nästa så får vi se vad det står för. Sex i stav. Seger. Stolthet. Att ha lyckats med någonting. Man har nått sina mål. Överste prästinnan. Intuitionen, kunskapen. Man har drömmar, det undermedvetna. Man har kontakt med sin inre röst. Här känns det som att du har nått dina mål. Eller kommer att nå dina mål. Och du får hjälp ifrån andevärlden. Och du kommer att bli, eller är, stolt över dig själv, över det du har åstadkommit. Det kan vara rent generellt, det kan vara en sakfråga, en situation. Men jag känner att någonting har inträffat, kommer att inträffa, som du har kämpat och jobbat för. Och du har verkligen lyssnat på ditt inre röst och den har hjälpt dig att nå dina mål och att du känner dig stolt över dig själv. Du känner dig stark, du känner dig beskyddad. Jag känner sån stolthet när jag tittar på det här. Och just den här mjukheten som jag får med det här kortet. För jag känner också att du är ödmjuk över dig själv. Du är stolt, ödmjukt stolt över dig själv, vad du har åstadkommit. För du har lyssnat på din intuition och du har lyssnat på din inre kunskap. Det här känns som en milstolpe för dig. Det kan vara en liten grej, det kan vara en stor grej som har inträffat. Men här känner jag att det spelar ingen roll vad det är som har hänt eller vad som har skett. Eller kommer att hända, kommer att ske. För jag känner att det ligger väldigt nära om det inte har inträffat. Det spelar ingen roll hur stort eller litet det är. För här handlar det om känslan som du ger dig själv. Känslan att du känner dig stolt över dig själv. Att du klappar dig själv på axeln. Att du äntligen, äntligen har förstått att lyssna på din intuition. Du har gjort det. Och att du litat på den. Och resultatet du fick var positivt. Så det här handlar verkligen om att du ser dig själv med nya ögon, att du vågar erkänna att jag är bra, jag har kunskap. Det känns verkligen som en milstolpe. Och just det här att himlen vaktar över dig. De har hjälpt dig i det här. Hör att de har tryckt på och pushat dig så gott de har kunnat. Och de har stöttat dig i alla dina beslut. En del av er har gått kringelkrokelvägar för att komma till det här. Och någon har satsat allt för att komma till det här. Men just den här stoltheten känner jag. Du ska vara stolt över dig själv. Det här handlar om din inre egen känsla gentemot dig själv. Den småaktiga.
Det där kortet kan man ju lätt tolka som att man är girig och att man håller fast vid sina egna saker. Men jag får inte känslan av att det har med yttre saker att göra, utan det här handlar ju om att det här är en person som du har varit känslomässigt gentemot dig själv. Att du har hållit fast dina känslor, att du har vägrat att, jag säger vägra inom citationstecken, förändras, att lita på dig själv. Du har varit lite tjurig, trotsigt och inte vågat lita på dig själv. Men du har gjort det nu. Så det här är den du har varit. Men det kommer ge dig rikedomar. Om du fortsätter på den här vägen så kommer det ge dig rikedomar där. För det glittrar ju väldigt mycket, även om hon är ganska grå i ansiktet där. Men det är mycket grönt. Så att det är en avslappnande healingprocess där ditt hjärtchakra öppnas, ditt hjärta öppnas till kärleken mot dig själv. Och du kommer få det här överflödet. Men det kan hända att du har en liten mur där i vägen fortfarande, men du har verkligen tagit ett steg framåt i din personliga utveckling. Som jag sa, en milstolpe, jag känner verkligen det. Ett nytt hem. Och jag känner att det här är inte att du ska flytta, utan det här är ett nytt hem i din kropp. Det känns som att du rustar upp din kropp, ditt hem, du möblerar om och omvärderar saker. Och just det här med självkänslan och självkärleken till dig själv har verkligen stärkts och blivit helt annorlunda mot vad den har varit. Från att ha gått att nja, men kanske inte den sortens tankar om dig själv till att men jag fixar det, jag kunde det. Wow, vad bra jag är. Och lila andevärlden har varit med dig och du sitter på de här blommorna. Så det här är en grej som verkligen har gjort dig hel och andevärlden har varit med och hjälpt dig och stöttat dig i det här. Och det står så här att flytta är ett steg i rätt riktning för dig. Och att ha släppt taget om den här tveksamma människan som du har varit med känslomässigt mot dig själv till att få den här styrkan och den här aha-upplevelsen. För det känns som att det har blivit en aha-upplevelse. Det stärker dig och du kommer fortsätta på den här vägen och det gör dig starkare. Och det gör också att dörren till spirit, till andevärlden öppnar sig ännu mer. Så du kommer att bli ännu mer andlig. Du kommer lita ännu mer. Ju mer du litar på andevärlden och ju mer du ser resultat av den tilliten och den kärleken du har till dig själv, ju mer kommer det komma till dig. Och du kommer komma in, för det här kortet står också för ny början och ett nytt hem. Så din kropp är ditt tempel, ditt hus som din själ bor i. Och det som jag sa, det håller på att rustas om, du håller på att möblera om, städar och fixar och får upp nya fräscha energier. Och just det här med ordet stolthet kommer hela tiden. Så du är på väg i rätt riktning. Klappa dig själv på axeln ännu en gång och säg, fasen vad bra jag är. Woman holding a heart. Jag sätter det där. Det handlar om kärlek och känslor. Så kärleken till dig själv förändras. Känslorna gentemot dig själv förändras. Det där kortet står också för att familjesituationer löses. Och jag har en ganska stark känsla av att det som håller på att hända inom dig, för dig känns det som att det är wow, vad är det som händer? Men omvärlden märker det inte så mycket. Men när du har landat i det här så kommer du att förändras så pass mycket så du blir en helt annan människa utåt också och folk runt omkring dig kommer
se den här förändringen och fundera, vad är det som har hänt? Och för en del av er känner jag att om ni är starka nog, berätta, för ni kommer så frön. Ni kommer kunna hjälpa andra genom din historia. Men för en del av er känner jag att låt det vara privat, så att det inte förstör upplevelsen. Här behöver du också lyssna på din intuition och din magkänsla. Så någon form av andligt uppvaknande har du gått igenom, eller snart kommer att gå igenom. För jag får det här aha moment. Och det kommer förändra dig väldigt. Men det kan vara för en del att ni har någonting framför er som ni måste hoppa över, ett hinder, eller ta er igenom för att komma till det här. Men för de flesta av er som tittar så är det bara raka spåret. Det har redan inträffat. Men det kan vara så, det har inträffat men du har inte reflekterat över det ännu. För ibland lever vi ju livet, man bara kör på och tänker inte. Men jag får känslan att du ut och går och rätt vad det är så stannar du mitt i ett steg och säger, men gud, det där hände ju. Och då kommer det liksom på lätten att trilla ner. För du har verkligen öppnat en dörr till din själsliga, spirituella utveckling. För du har två kort här som säger samma sak. Och du har mycket kunskap inom dig. Så fortsätt att klappa dig på axeln. Var stolt över dig själv. Var stolt över vad du åstadkommit. Och var stolt över vem du är. Och vad du ger till dig själv och till andra. Så kommer den här processen att öka. Och du blir rikare och rikare spirituellt och andligt. Och det kommer märkas utåt. Och kärleken till dig själv kommer bli ännu starkare. Och det gör också att kärleken till andra blir starkare. Och det var vad jag hade till dig som valde hög svart och nummer 2. Jag hoppas du förstod någonting av det jag sa. Och glöm inte att trycka på följa-knappen om du tittar på Facebook. Och prenumerationsknappen om du tittar på YouTube. Så du inte missar någon video framöver. Tack för att du tittade och så hörs vi. Hej då! Då har vi kommit till hög 3 och lila. Får vi se vad korten har för budskap till dig. Du är en ledare. Har du tvivlat, har du tvekat så behöver du inte göra det nu. Du är en ledare av något slag. 3 i stav. Står också för ledarskap. Förmågan att forma drömmar och tankar till verklighet. Att man ser drömmen. Ibland känner jag att det här kortet står för att man ser att drömmen åker iväg. Men i och med att man står med ledarkortet här så känner jag att drömmen är på väg till dig. Du står där och väntar för att ta emot drömmen. Den är på väg till dig. För du har mycket idéer. Du har mycket tankar om hur du, saker du vill göra. Och jag känner just att hjälpa andra, att guida andra. The wheel. Lyckans hjul. Om man tittar på det där kortet så är han ju lite överallt, den här narren. Så det kan hända att du är lite förvirrad. Och inte riktigt vet vilket ben du ska stå på. Och när jag vände första kortet och sa att du är en ledare så satte du nog i halsen. För det här, jag känner förvirringen här. Nummer 10, det är förändring. Du är på väg in i en ny cykel i ditt liv. Och det kan göra att du känner den här förvirringen och inte riktigt förstår vad jag... hur det här med ledarskap ska gå till. Du har valt lila här, det står för andlighet.
Men det är ju så också att livet går ju upp och ner. Vi kan inte påverka allting. Och det kan också vara en del av den här förvirringen att du är i en situation. Men de här korten känner jag lugn, här känner jag lite kaos. Men innan kosmos så var det kaos. Ur kaoset föddes kosmos. Mästaren, ja, det här handlar om andlighet, att du är en spirituell ledare, att du har mycket kunskap inom det andliga som du kan lära ut till andra. Och då säger jag, då har du lite dåligt självförtroende där, inte jag. Hur ska jag kunna det? Jag kan ingenting. Men nu har du fått två kort här på att du är en mästare, en ledare, jag fick ordet guru. Personligen gillar jag inte ordet guru för att det, för mig betyder det att någon annan står över mig. Och jag vill inte ha livet så, utan vi står bara på olika plan. Det finns ingen som är bättre eller sämre, för vi är alla lärare och elever. Men att du har kunskaper inom andlighet som andra människor behöver ifrån dig, som du kan lära andra människor. För du har, just med mästarkortet, du har otroligt mycket kunskap. Till sommaren. Allt du har önskat dig kommer att komma till sommaren. Så det kan hända att till sommaren, när sommaren kommer, nu är vi ju inne i början på juni, så vi är ju i sommarmånad. Men det känns som att i det här kaoset, det kommer lugna ner sig, så du kommer att kunna landa. Och då kommer du känna en annan del av dig själv, ett lugn. Jag får ett väldigt lugn med det sommarkortet. Så du kommer att komma i mer kontakt med dig själv och ditt inre. Och det här kaoset där du springer runt på det här lyckans hjul. För du kommer att bli lycklig, du kommer hitta lyckan inom dig. Men just nu springer du bara runt på det och inte riktigt vet vart du ska, vilket ben du ska stå på. Men det kommer att ge sig av sig själv. Jag känner det. Försök inte att forcera fram någonting. Utan det kommer att komma. Och det kommer komma i överflöd. Ymnighetshornet, det står ju för överflöd. Önslingar slår in. För just det här med, jag ser bara den här, ett ekorrhjul. Du har sprungit omkring i ett ekorrhjul. Och det är, jag skulle vilja göra så här. Du har sprungit omkring i det här ekorrhjulet. Och dansat runt där fram och tillbaka, blivit yr i huvudet. Och det har varit så mycket med det ena och det andra. Men det kommer att släppa, så att under sommaren här så, om du kommer till en inre insikt eller om det kommer ske någonting ifrån det yttre som gör att du kommer landa i dig själv, någon händelse som gör att du kommer till ro. Men någonting kommer hända under sommaren som gör att du kommer fatta grejen med dig själv, att du är den du är. Så att du, det är ingen mening att du förnekar vem du är. För när du kommer att erkänna för dig själv hur stor andlig kunskap du har, så kommer livet bli överflöd. Du kommer, i alla dess former så kommer det komma in överflöd. Med det här kortet får jag också ät mycket frukt. Jag vet inte varför jag fick det, men jag fick det. För någon av er ska äta mer frukt. Du är en ängel av kärlek. Du är kärleken personifierad. Du har så mycket kärlek att ge omvärlden. När jag såg det här kortet nu, jag blev så lugn. Du är en så kärleksfull människa, så du om något
nästan så jag inte vill flytta dig ur bild. Du om något är en, du kommer bli en bra ledare, du är en bra förebild för människor i din omgivning. På något ställe det där i alla fall. Du är en bra förebild. Människor ser upp till dig, människor kommer komma och fråga dig om väldigt mycket. Och i det här kortet så känner jag att du har, ja, jag vet inte om jag kan svara på det. Du har liksom ryggat lite för att du inte litar riktigt på dig själv. Din självkänsla är lite dålig. Men jag känner att det kommer släppa. Bara du litar på dig själv och all din kärlek som du har. För här hör jag dem säga, du, nu är det dags att du inser vem du är. Inga mer undanflykter, inga mer ursäkter, inga mer dåliga ursäkter för att inte inse vem du är. Det är verkligen, verkligen dags nu, säger de, att du erkänner för dig själv att du är en andlig ledare, att du har mycket kunskap och att du är kärleken personifierad. Och det här kaoshjulet som du har sprungit omkring i, det kommer att försvinna. För någonting under sommaren här kommer göra att du kommer att landa i dig själv. Men som sagt, vi lever med fri vilja, så du kan spjärna emot om du vill. Men jag känner bara, öppna upp ditt hjärta, slappna av och ta det som det kommer. Så kommer du få en fantastisk sommar med mycket överflöd och den här, det kommer fortsätta framåt i livet. Du kommer bli mer dig själv. Och för en del av er känner jag att det kommer gå stegvis. Och för vissa av er så kommer det liksom gå, om jag säger så här, för en del av er ser jag en trappa, att ni kommer få gå trappsteg för trappsteg för trappsteg för att ta er. Och för andra ser jag bara en motorväg. Så det finns lite olika konstellationer här på vilket sätt som det här överflödet och den här kärleken som finns inom dig kommer att blomma ut. Och som sagt, du kan spjärna emot. Men där får jag också känslan att du bara fördröjer saker. För att komma till insikt om att vem du verkligen är, det är någonting som du behöver komma till i det här livet och du kommer inte komma undan det. Så då kan du ju lika gärna erkänna det och ta det till dig på en gång, men kom ihåg att ta det ska in i hjärtat. Det här är någonting som det är lättare sagt än gjort. För att få komma till insikt, det är ingenting man kan tvinga fram. Utan det måste ju liksom på lätten ramla ner i hjärtat. Men jag känner att den kommer att komma och göra det. När det här kaoset försvinner, den här förvirringen när man springer runt. Men tänk på att det är lyckans hjul som du springer omkring på. Så även om det här känns just nu ganska kaosartat och lite negativt, så springer du omkring på lyckans hjul. Så försök att stoppa det. Gå in i dig själv. Meditera, prata med dina guider, dina änglar. Ditt rätta jag kommer att blomma ut. För det här är du. Angel of love. Man ser inte dina vingar, men de finns där. Och du har mycket spirituell andlig kunskap att dela med dig till andra människor. Och det var vad jag hade till dig som valde hög 3 och lila. Jag hoppas att du förstod vad jag pratade om och att du känner det i hjärtat att jag kanske sått ett litet frö. Att du är den här personen. Du behöver bara våga öppna ditt hjärta inför dig själv. Och tittar du på Facebook, tryck på följa-knappen. Tittar du på YouTube, tryck på prenumerationsknappen så att du inte missar någon video framöver. Tack för att du tittade och så hörs vi. Hej då!